Många av medborgarna i Sverige och i alla andra 27 länder är ju födda in i vårt EU-medlemskap, så att det är egentligen en icke-fråga. Så att EU är viktigt för de stora frågorna och för de små frågorna och för ditt och mitt och alla andras dagliga liv, oaktat var i vilket medlemsland vi befinner oss. Ja, det viktigaste man ska tänka på, det är ju att EU är du och jag och 507 miljoner människor till. Det är någonting som angår oss, någonting som berör oss, någonting som kommer att forma vår framtid. Och därför så ska vi vara välinformerade. Vi ska kunna mycket mer på alla nivåer. För andra länder satsar mycket mer på att ha medierepresentanter här. De har korrespondenter, medan vi ser i Sverige hur man drar in. Så därför så tycker jag att de som vill vara verksamma aktörer i hela EU behöver också på plats informera sig och förstärka den kunskapsbasen. Branschorganisationer och alla andra som verkar för kvalitet på olika sätt, både när det gäller varor och tjänster, behöver ju känna till hur lagstiftningsarbetet går till för att de ska kunna använda bästa möjliga väg till rätt information. Så att jag kan tycka att det jag ser ibland är att viljan finns att kunna mycket, men förmågan finns inte alltid på samma sätt. Så att för att man ska kunna få en kontinuerlig och kvalitetssäkrad information, så behöver man kunna mycket om beslutsprocessen, som faktiskt är annorlunda.